God morgon! Vi har precis vaknat här i Uppsala. Maja står just nu i duschen och jag har väl inte mer gått upp typ. Ja, vad vi ska göra nu. Nu ska vi sminka oss, göra oss i ordning, packa det sista. För jag har inte hunnit packa allt. Inte så. Och sen ska vi faktiskt försöka spela in en video. Vi får se hur det går. Som inte ska... Den ska inte... Den videon ska i alla fall inte tillhöra den här kryssningsvideon. Utan det är en annan video. Spännande. Ja, så att vi ska väl göra oss i ordning. Äta lite frukost, ta det lite lugnt. Handla lite färdkost. Lite så. Men kolla vad jag såg i morse. När jag vaknade. Det är snö ute här i Uppsala. Faktiskt. Och den ligger kvar på marken. Det har ni inte gjort tidigare. Woho! Det är snö liksom. Wow! Så himla roligt. Det har ju snöat nu. Det började snöa när Maja kom i onsdags. Men det var ju för varmt så det fastnade inte. Så nu fastnar det. Jag tycker det är mysigt med snö. Så att för mig är det bara positivt. Men som sagt, vi ska göra oss ordning nu. Och så här finns igen. Var tog dina trosor vägen? Okej, nu ska vi alltså äta frukost. Jag har ju då kaffe, ägg och chia pudding. Jag råkade sina mina hallon lite för mycket så det ser lite blodigt ut. Men det är ju passande till Halloween, va? Och så lite kokos på det. Och Majsan, hon har klassiska rostade mackor med ost och saft. Jättenyttigt. Ja. Så nu blir vi starka och stora hela dagen. Har vi alltså sminkat oss? Inte jag. Nej, men du ska sminka dig på båten. Ja, du ska säga Halloween exklusivt. Ja. Det kommer ni få se, självklart of course, men ni ser ju jag har ju sminkat mig, det går ju inte att missa. Du är jättevacker. Tack, snälla. Så nu ska jag försöka sätta på mig lite kläder och sen ska vi spela in en video. Men tänker jag avslöja det här. Surprise. Nu har vi alltså spelat in den här videon vi snackade om och jag sitter just nu och redigerar den. Jag tror att den kanske kommer upp nu en gång. Det märks på bloggen. Det märks. Visst var det roligt med ja. Att göra en video? Ja. Så, nu är jag och Majsan på väg till ICA. Vi ska ju köpa färdkost till pendeln och hela resan till Stockholm. Och vi ska köpa brysselkål. Steka brysselkål! Oj, förlåt. Jag gick på henne. Ja, som vanligt. Ja. Vi ska koka brysselkål så steker vi massa jävla smör så de blir jävla goda. Yes, har ni inte smakat det så borde ni göra det. Smörstekta brysselkål alltså. Mm. Så det ska vi sitta och äta på pendeln idag. Yep. Helt normalt, men det är så vi rullar. Det är jättegott i alla fall, så de som dömer får väl helskade hit, så att säga. Kryssning nu då. Så taggade. Ja. Ja, punkt. Har ni lyckats räkna ut vad jag är för någonting än? Jag räknar vad jag är för något då. Ja, du syns ju. Så här var det sminkning BTV. Ni som inte fick se den på Best Friend Taggen. Jag har saknat om min tiara. Här är vi. Vi frågar om vi är taggade på kryssningen. Så jävla taggade. Woo!
precis kommit hem från Stockholm. Kryssningen. Allting har gått jättebra. Allting har varit skitkul. Allting har varit skitkul. Ja, alltså jag filmade ju inte exakt allting på kryssningen för att jag hade fullt upp med annat. Ja, som ni kanske förstår, man är ju inte riktigt där bara för att blogga, utan man är ju där för att ha kul också. Så att, ja, men ni fattar principen. Vi kom dit, vi sminkade oss, gjorde så ordning, vi förade, träffade några kompisar till Emma, dansade, drack lite mer, dansade lite till, sprang fram och tillbaka i båten, dansade lite till, ja, och sådär höll vi på, ni fattar grejen. Om ni har varit på kryssning så vet ni själva upplägget sådär. Dock så sitter jag här nu med ett brännsår och ett, jag vet inte om det är blåmärke eller om det är spricka eller whatever det är, men det är någonting här på min, jag kan ju, här, min arm, som jag lyckades fixa. Jag fick för mig att jag skulle springa livet ur mig på mitt i natten där, på kryssningen. Ja, det gjorde jag, snubblade, fick brännsår och gjorde illa armen. Men det var kul, tills jag blev nykter. Det gjorde ont. Så att jag vet inte riktigt hur jag ska sova med det här. För att det gör jätteont. Ni kan få se hur det ser ut. Nu syns det ju dock lite dåligt här. Och sen är det jättekladdigt. För att jag har precis smärt in det med salva och hoppas på att det ska bli bättre. Men alltså ni ser ju vilket märke. Det är så stort och det gör så ont. Ja, helt otroligt. Så att kryssningen var minst sagt. Det var spännande, det var kul. Eller vad säger du Majsan? Den var helt OK, va? Den var helt OK. Jag får OK. Nej, men det var kul. Det var det. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Jag kommer förmodligen blogga mer om detaljerna. Men vi är i alla fall hemma nu. Klockan är 10, precis. Vi ska äta lite popcorn. Jag ska dricka lite te. Och sen ska vi gå och lägga oss. Majsan ska upp tidigt imorgon och vi är nog ganska slitna eftersom att det inte blir mycket sömn. Så... den här kryssningen får 5 av 5 av mig. 5 av 5, jag vet inte, dansskor. Yes. Hoppas ni gillar den här videon. Ni får gärna trycka på tummen upp om ni känner för det. Sen hörs vi i en annan video. Hejdå!